Hej alla kids och alla andra som kollar. Välkomna till ett nytt avsnitt av ndagskul play. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Tjena Vilma. Tjena. Glad påsk. Och hej alla ni där hemma som tittar på ndagskul play. Ja, och glad påsk till er också. Ja, superkul att ni är här. Men du Vilma, jag har faktiskt en överraskning till dig. Men va? Så jag har en överraskning till dig också. Va? Skojar du? Vad konstigt. Ja, men kan inte vi börja med en dans först? Jo, jag är faktiskt danssugen. Ställ er upp där hemma och var med på en dans. Nu kör vi. Nu är det dags för ndagskul. Ta med din kompis, nu rockar vi loss. Nu är det ndagskul. Hänga med Jesus och bara för skoj. Nu är det ndagskul. Dra mattan så sjunga en sång. Så missa inte festen, för vi vill ju ha med dig och dig och dig. Så häng med. Vad roligt. Vilken glädje. Tänk att du är här för första gången på denna plats. Och ndagskul! Varmt välkommen! Precis, är du här för första gången så är du varmt välkommen. Och det är jätteroligt att du är med och tittar. Ja, precis. Ja, men du, jag hade en överraskning till dig. Ja, men jag med ju. En present har jag. Okej, men ska vi ge dem på te då? Okej, vi gör det. Ja, ett, två, tre. Tack! Jag älskar att få påskägg. Ja, jag med. Vad fint det var också. Ja, men... Mäste på riktigt. Men Vilma, på riktigt? Har du gett mig ett tomt på? Har du gett mig ett tomt? Nej, jag fyllde det med. Men jag fyllde ju ditt. Det är jättetaskigt att ge ett tomt påskägg. Har du bara ätit upp allt? Jag har inte ätit upp det. Nej, inte har jag heller. Har du ätit det? Nej, jag har inte. Men vad konstigt. Ja, det var väldigt konstigt. Nej, jag vet inte. Men du, vi får fundera lite på det lite senare. Ja. Ska vi ta och kolla kuben istället? Ja, det är mycket roligare. Är ni med där hemma? Nu tittar vi kuben. Ja. Då har det blivit dags för kolla kuben. Yeah, jag hörde inte vad ni sa. Kan ni säga kolla kuben? Yeah. Nu är det dags att kolla kuben. Ja, för ska vi ta och kika? Ska se vad som är alltså trög att få upp den här. Ja, sådär. Såja. Åh, vad gott. Kolla vilken stor klubba. Oh, wow. Jag älskar att äta godis. God, ja, särskilt god. Nu under påsk. Ja, precis. Det är som påskgodis. Ja. Kanske vi... Ja. Smakar det brukar man äta mycket nu. Ja, ja, precis. Mums. Den sparar vi senare. Vad är det här då? Ja, ah, det är ett kors. Det brukar vi också prata om mycket här i kyrkan. Ja, faktiskt. Speciellt på påsk faktiskt. Ja. Och här har vi en bibel också. Den brukar vi alltid berätta om. Det är det som kolla kuben brukar ju berätta vad från Bibeln vi ska prata om. Ja, precis. Men du, nu ska vi se. Vi har godis, ett kors och det är ju faktiskt påsk. Så att jag tror att vi ska prata om påsken idag. Men det tror jag, men det är något mer här. Man brukar äta godis på påsken, men det kanske inte är det handlar om egentligen. Ja, men det är något mer här. Oj, vad är det här för stor grej? Ja, det... Den känner jag igen faktiskt. Du gör det, men kan inte du berätta då, eller vad? Jo, jag kan försöka. Aha. Det här är en bibelkub som berättar faktiskt lite om... Ja, Bibelns viktigaste budskap och också påskens viktigaste budskap. Mm. Och då är det så här att för länge sedan så hade ju Gud en bra relation med oss människor. Mm. Men sen gjorde vi ganska mycket dåliga saker. Och vi valde att få gå vår egen väg istället för att vara med Gud. Uh-huh. Och då, nej skoja, så här ska det vara. Då blev människan skild ifrån Gud. Så ni ser här så här en liten spricka och så där. Mm-hmm. Att Gud är liksom inte med människan. Men Gud älskade sin hela världen så mycket. Så att han ändå ville ha en relation. Ja. Och då valde han att sända sin egen son, Jesus, som ni kanske har hört talas om. Och han fick dö på korset för våra synder. Så han dog liksom för oss? Mm, precis, men han dog inte bara. Han blev också lagd i en grav. Och utanför den här graven så var det en stor sten och det var vakter som vaktade honom. Men trots det här så rullade stenen en dag bort och Jesus kom ut levande ur graven. Så han uppstod alltså? Precis. Det är det man brukar fira på påsken. Att Jesus dog och uppstod. Aha. Och när Jesus hade uppstått så kunde vi människor igen ha en relation med Gud genom Jesus. Som ni ser här på bilden. Här är vi människor och här är Gud och vi har en fin relation. Så att om man tror på Jesus så kan man ha en relation med Gud. Wow, vad spännande. Och vi kan vara bästa vänner som man ser här på bilden. Wow, vilken spännande. Och det är påskens budskap helt enkelt. Oh, wow. Precis.
Så, oj. Sådär. Men du, nu tycker jag vi tar och sjunger en liten sång. Ja, du en lovsång. Den. Ja, precis. Så upp och stå där hemma så dansar vi. Det gör vi. Brukar jag påskpyssla lite hemma. Och jag tänkte ge er ett litet tips. Så att vi har idag här med oss Pyssel Josefin som gäst. Ja, varmt hejsan. Välkommen hit till studion. Tack. Vad är det du har för pyssel att visa idag? Idag så tänkte jag att vi skulle göra små gulliga påskharar. Perfekt. Och då behöver vi en strumpa som vi har klippt så här, som ett V. Och sen behöver vi lite någonting att stoppa, alltså fylla den med. Lite vadd har du lite här. Lite vadd, precis. Perfekt. Eller lite vad man har hemma. Kan vi, sen om man vill så kan man ha lite fjädrar för att göra den extra påskig. Och sen kan det behövas lite gummisnoddar eller någon slags snöre. Att, alltså att det inte rinner ut eller ramlar ut liksom, vadden. Och då börjar vi med att stoppa i, fylla den då, så att det blir en kropp här. Och så, perfekt påskpyssel där. Ta grimarna hemma liksom. Mm, precis. Och så ska vi börja med att forma kroppen här. Det blir och så tar vi så just det, där över huvudet också så vi får öron. Precis, så vi får öronen. Lite sådär. Sådär, så att man ser. Så har du ritat ett litet ansikte här ja, också. Ja, precis, så man ser ansiktet och öronen. Sådär. Och så kan man ju också ta en liten fjäder. Så har vi en liten påskhare. Men perfekt! Tack så jättemycket, Josefin. Tack. Det här tycker jag ni där hemma ska prova på. Nu alla barn, har det dags för dagens dragning i den fantastiska guldburken! Ja, men så spännande. Ska vi hitta guldburken? Ja, precis. Här i ligger ju allas namn av de som kommenterade på videon förra veckan på frågan vem som får vara med i församlingen. Precis, vi ska dra en. Får jag snälla dra en lapp? Ja, ja, absolut. Och kolla, här ligger priserna också, vad man kan vinna. Ja. Man kunde vinna en frasseskiva och en mjölkchoklad. Mm, okej, wow. Nu drar vi första namnet. Det är spännande. Ah. Oj, oj. Nu ska vi se. Den lappen blir bra. Frasse! Frasse! Frasse har vunnit! Stort grattis till dig, Frasse! Jag har vunnit! Ja, ah, det har du. Grattis. Ja, jag kommer fram. Ja, vi ska dra några fler lappar. Ja, får jag dra nu? Okej, okay, du får dra. Alltid spännande. Håll tummarna där hemma. Frasse igen. Man kan ju inte skriva... Va, har du lagt i fler lappar? Nej, jag har inte lagt... Frasse. Ja, så taggad. Frasse! Frasse, det är jag! Frasse, men Frasse, har du lagt i en massa lappar här i min namn, men bara ditt namn på? Alltså det var så här, jag gick runt här på morgonen här inne i studion och kollade runt lite. Och sen så såg jag den där guldburken och tänkte, jag vill också vinna. Vad har du på huvudet? Ja, vad har du på huvudet? Du har ju kollat här. Ute och flyga eller? Jag tycker den är lite cool. Ja, ja, men alltså du har ju inte... Du, alltså visa kameran. Ja, vad sa du? Nej. Vad är det andedräkten? Hela friden har du på huvudet? Ja, det är så bra för jag fick en sån present av några så snälla fina barn här om dagen. Ja, jag var ute vid förskolan och så var de kanske 3-4 års ålder där några barn så sa här har du din clown och så kastade de den här mössan efter mig. Jag är tror du säker? Inte att det är en mössa. Är du säker jag är på att det är jättefin. Jag är så glad över men den. Ta den. Jag har en varje. Jag sover till och med kan på. Kan du ta den och ta kolla den och kolla lite bara vad det är för något. För det är... Nej, det är ju som en sån här kinderägg. Det är överraskning i också. Det är fantastiskt. Det ligger choklad här i också.
Jag tror faktiskt att det där är en blöja, Frasse. Det är en blöja, ja. Och så varför? Det där är nog inte Kims. Alltså, hallå, varför skulle man lägga choklad i en blöja? Det undrar jag. Tänk lite till, jag tror inte att det är choklad. Men ni kan om du luktar på den så tror jag att du förstår. Ja, alltså ni kan... Så här, pikant doft. Ja, lite pikant. Ni skulle kunna få den här chokladen som kompensation för att jag åt upp det här äggen för er. Vadå, så du åt upp ägget? Nej. Det var du. Jag sa ju det hela tiden. Det var inte jag. Släng den där. Usch. Ja. Usch. Fy. Alltså, jag vet vem det var som tog den. Jag vet. Okej. Okay. Jaha, vem då? Det var det där löjviga. Det där lejonet var. Lejon. Det är han som brukar komma. Ja. Vad är han heter nu igen? Han heter... Jag känner honom. Ja. Leffe, det är min krokodil. Leo heter han. Leo! Jag ska kolla om jag hittar honom skyldig. Leo! Han och jag är faktiskt bara ganska... Vänta, någonstans. Här, kom. Det är han. Jag har hittat honom. Nej, men, välkommen, Leo! Han har växt på längden idag. Leo. Kom fram. Oj, där. Titta på han här. Nu så skäms han. Titta. Roligt att se dig, Leo. Nu kan jag stå till svars här. Nu får jag stå här inför alla barnen och alla. Varför åt du upp chokladen? Han vet inte. Varför har du blivit så lång? Har du stoppat något under fötterna kanske? Kanske godset. Vi får avgöra det här med en tvekamp. En liten tävling. För det är dags, vi är dags för lek och tävling. Lek och tävling kör vi. Ja. Yeah. Då är det dags för lek och tävling! Ja, jag vet en jättebra tävling som vi kan göra så vi kan utse den skyldige här. Okej. Okay. Eller vi skulle kunna säga se vem som är starkast. Det är ju alla dagar i veckan jag. Har du sett mina muskler? Alltså, jag kan säga så här. De barnen som är hemma nu, de kan ju faktiskt ställa sig upp. Hitta fram någon jep. Och så kan de tävla med sina fjällar. Okay. Och hålla bra avstånd och så. Ja. Och sen ska man dra kamp. Ska vi se vem som är starkast? Då gör vi så att alla stora löjviga, de får stå längst bak. Okej. Okay. Ja, Leo, du får du. Ja. Jag tänkte på Esther, men... Då får så där. Så. Och sen ska vi ha... Vi ska ha lite jep här. Och det är dragkamp. Jajamän, det är dragfight här. Håll i hårt nu, Leo. Nu kör vi. Okay. Oh, det här klarar vi, hörni. Vi vinner. Jättebra. Ta in från tårna. Nu kör vi. Ja, okej. Okay. Är ni beredda? Jajamän. Klara, färdiga, gå! Nej, stopp. Nej, det går inte bra. Ni är för många, så du får sätta i. Okej, fine. Vi var lite många. Det är lite orättvist. Men nu känns det bra. Okej, är ni med? Kom igen då. Superfight. Ja. Klara, färdiga, gå! Kom igen, heja, kom igen. Ja, då vi har det. Nej, stopp. Det går inte. Du har den där propellen på din mössa. Jag tycker det blir sån rotation så att det blir för mycket. Det blir ojämnt. Okej, kom igen, Leo. Du klarar det här. Kan du dra upp musklerna så barnen ser? Ja, han är så fightbild. Fight. Vilka hejar på fjärsen? Vilka hejar på Leo? Leo! Ja, bra. Nu kör vi. Kom igen, Leo nu. Klara, färdiga och sör. Kom igen! Heja, oj. Stark Leo. Bra Leo. Jag tycker han fuskar lite. Okej, jag erkänner idag. Det var jag. Det var du, eller hur? Det var jag som... Men fast det är lugnt. Det var jag som vann! För man skulle jämna på slutet, för det var då man vann! För det var nya regler var det. Okay. Det var nya regler. Vi säger så, jättebra Frasse. Men nu tycker jag att vi tar och tackar för den här gången. Ja. Kom in Leo här. Superkul att ni har varit med och tittat, alla där hemma. Yeah. Ja, och missa inte nästa avsnitt av Söndagskul. Precis, vi ses nästa söndag. Och glad påsk allihopa. Ja. Hej då! Hej då!